ご飯ラッチー。ねえ、やprecis som när jag är i TV, det är väldigt kul. Priset för årets genombrott 2010 går till Johan Pjärdal! Ja! Kul då? Ja, ni kan inte se det, men mitt jacka står utanför skjortan just nu. Du, vi pratades ju lite grann innan det hela började och du berättade då att du kom från Umeå till Sundsvall för 2 år sedan. Ja, det stämmer. Hur har de här 2 åren varit? Det har varit riktigt kul faktiskt. Jag har haft bra tränare som jag har kunnat spela under och bra lagkamrater liksom. Så var utvecklande. Hur svårt var det att komma till Sundsvall från Umeå? Ja, det var väl liksom svårt på något konstigt sätt. Men jag har varit där och tränat förut innan jag skrev på. Så det var väl den enda klubben jag kunde tänka mig att spela för. Mm. Och nu då? Vi spelade ju en match igår, typ. Mm. Typ, kanske. Krossade 0-8. Ja! Vad sa du? 167. Ja, precis. Mm. Fick du spela mycket? Ja. Gjorde du många poäng? Nej. Det är inte att man gör det. Nej. Vad säger du om en sån här tillställning då? Vad sa du? Vad säger du om en sån här tillställning? Alla är så fina också. Mm. Ja. Känns skönt att vara i kostym. Ja, verkligen stilig. Har du varit med om något sånt här stort event tidigare? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det. Nej. Det kommer att komma många fler, jag lovar dig. Vad säger du, Christer? Jag tänker så här, att stå kvar här, Johan. Grattis! Tack så mycket. Jonte Karlsson, vad tyckte du? Sveriges bas i basket. Vi ska höra vad säger du och Jonte om att vi har en sån kille. Var är Jonte? Här. Där är du. Kom fram i ljusskenet här, Jonte. Han syns väl. Jonte Karlsson, landslagsbas i basket. Välkommen till Sundsvall. Tack så mycket. Den där grabben kommer du ha långt, hörru. Ja, jag gillar honom faktiskt. Jag tycker han är väldigt snygg. Kan du prata lite högre så vi hör här uppe? Jo, jag gillar honom och jag tycker att han är väldigt snygg i den där kostymen. Ja, men i Dragons-tröjan då? Han ser bra ut där också och för det mesta så tycker jag att han spelar bra. Han var lite slarvig i slutet av gårdagens match när han var lite ung och oförstående och trodde att han ska vara ball. Jag tycker att han ska hålla den här höga kvaliteten som han alltid gör annars och inte hålla på glänsen. Hur ser du på hans framtid? Med tanke på att han är relativt ung och han har en sån position som är ganska svår att spela på så tycker jag att han har utvecklats mycket mer än vad jag trodde. Och han är väl en sån som vi tittar på i landslaget. Han kanske inte riktigt är mogen än, men jag tror att han i framtiden definitivt har chansen att spela som point guard. Vad känner du är målet med din basket? Nej, vi får hoppas att han drar igång den. Ja. Hallå, Mike. Ja. Etta, tvåa. Nej, jag hoppas väl att vi spelar på så hög nivå som möjligt. Liksom. Och sen vad det blir så får vi se när vi har kommit dit. Sträcker det sig utanför Sveriges gränser? Ja, det gör det. Det här också, Katarina, är ju ett bevis på varför vi har de här galarna. För Sundsvall är väl ledande inom basketsporten i Sverige? Ja, det kan man definitivt säga. Och en av anledningarna till att vi är här är ju bland annat att vi diskuterar en grej. Så vi vill nog gärna vara med om det där priset, årets arrangemang nästa år. Men jag kan inte säga så mycket om det. Men det här är en stad som har utvecklats oerhört mycket och bedriver en väldigt bra verksamhet på din nivå och är en av de ledande städerna i Sverige. Här är Vinska igen bara. Ja. Ja, tack så mycket Jonte. Skulle du tacka några, Johan? Jag skulle vilja tacka hela min familj, mina kompisar, mina lagkamrater och alla tränare jag haft genom åren. Sundsvall Dragons-föreningen också. Så, tack så mycket. Och alla som är här ikväll, tack så mycket. Tusen tack själv. Tack för att du kom och tack för att du...